Hej och välkommen till den här videon. I denna videon, som du kan se i titeln, tänkte jag göra en haul. Detta är min första haul som jag gör på många, många år, så jag hoppas att du kommer att tycka om denna videon. Denna videon har jag spelat in 2 gånger innan. Jag spelade in första gången igår när jag öppnade alla paket som jag hade beställt och visade alla plagg. Sen så visade det sig att alla de videosarna som jag spelade in var det inget ljud på. Det kan vara så nu att ljudet på min kamera heller inte funkar. Därför har jag min telefon här uppe som spelar in ljudet, så jag har en till väg att ha ljud från. För jag vågar inte lita på min kamera. Om du är exalterad på den här videon får du inte glömma att klicka på tummen upp och prenumerera på min kanal och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Nu eftersom att jag redan har öppnat paketen med kläderna i, så kommer jag inte få min first impression på hur de ser ut. Många plagg som jag inte har här bredvid mig som jag provat på, för att jag har lagt allting som jag ska skicka tillbaka har jag redan lagt i påsarna och stängt dem så att de bara kan skickas iväg. Det första jag tänkte visa är dessa jeansen. Jag såg dem och jag blev genast kär. Alltså som ni kan se uppe så är det det var lite speciella jeans. Det är inga vanliga jeans. Det är resårband här uppe som gör att det blir lite ihoptryckt, vilket jag tycker är väldigt snyggt. Och sen är de mom jeans, vilket jag älskar. Jag tycker det är jättesnyggt. Baggy jeans och ljusblåa. Tyckte de var jättesnygga. När jag provade dem på så satt de också väldigt bra, så jag blev väldigt, väldigt glad att de här passade mig. Nästa plagg är ett par skinnbyxor. Alltså, jag har inga skinnbyxor just nu och jag vill ha det. Så här hittade jag ett par vanliga, hur kan man säga, kostyminspirerade skinnbyxor. På sidan här är det en dragkedja, så det är där du tar på dem och drar upp. Jättesnygga. Jag ska faktiskt ha på dem nu ikväll, vilket jag är väldigt taggad på. Nästa plagg är även ett par skinnbyxor. Dessa är lite mer baggy med, ja, nu vet jag inte. Ja, där kan du nog se lite. Det är en sån här vid knäna som tycker jag var väldigt snygg. Och sen är det är mer baggy skinnbyxor. När jag provade dem på så visste jag först inte om jag skulle behålla dem, för den här sömmen vid knäna kände jag väldigt tydligt och störde mig på det. Men till slut så bara, alltså jag vill ha min byxor, jag tyckte de var jättesnygga. Så här, det var snyggt att det var liksom mer baggy och därför vill jag behålla dem. Här har jag även en skinnkjol. Väldigt, väldigt snygg med så här ormdetaljer. Och sen har det två stycken fake fickor på baksidan. Jag tyckte den var jättesnygg. Den har även, som ni kan se på videon, en uppklippning vid ena byxbenet. Nu har jag en till kjol som jag beställde som jag inte valde att behålla. Jag gillade verkligen den jättemycket när jag provade den på. Min första impression var liksom, jag vill behålla den. Men sen när jag tänkte lite efter och kollade hur det passade på, så såg jag att det var lös vid midjan. Nästa plagg som ni kommer se är en jeanskjol. Den beställde jag från Mad Lady, tror jag. Ja, anledningen till varför jag skickade tillbaka den är för att, som ni kan se här, så håller jag i knappen. Det är inte för att jag inte fick igen knappen, för jag var lite väl stor. Det var för att den gick inte igen. Alltså jag tog i allt vad jag kunde för att få igen den knappen. Men det gick inte. Nästa plagg är dessa cykelbyxor. Jag ville behålla dem. Men sen också liksom, nej, inte min stil. Jag vet inte om jag kommer använda det. Men det var också sömmen på magen var jättetydlig. Och jag tyckte att det såg ut som att jag var gravid.
som var stor och så. Det var alla byxor som jag provade på. Nu går vi över till toppar och den första toppen jag köpte, eller som jag ska visa, är denna svarta toppen. Ja, det är, som ni kan se här, det är något fint detaljerat på framsidan med något korsat eller vad man ska säga. Normal rygg, inget speciellt, men jag tyckte han var jättesöt. Väldigt kort topp, men jag tyckte verkligen han var jättesöt med de fina detaljerna där fram och den är svart så den är liksom basic, alltså jag vet. Jag tyckte verkligen han var väldigt fin. Nästa topp har jag beställt från ASOS. Jag ska bara säga att jag har beställt från Mad Lady, ASOS och Chiquelle. Så det är dessa hemsidorna kläderna kommer ifrån. Blåa linnet som är bomullsmaterial. Alltså jag tycker det är så sött med bomullsmaterial. Det är mjukt. Jag vet inte, jag gillar det väldigt mycket. Så här ljusblå färg, ingenting jag har just nu alls. Nästa plagg kommer från Chiquelle. Ett gult plagg. Jag har inget gult plagg alls. Det är ett stickat material. Jag tycker är väldigt gulligt. Väldigt, väldigt söt. Perfekt till en sommardag. Så ännu en gång sommarplagg som jag inte kan använda det nu, men... väldigt, väldigt söt topp och den satt väldigt bra på faktiskt. Så jag är väldigt glad över det. Jag beställde även en till gul topp. Jag bestämde mig för att inte behålla den för att jag tyckte att den var lite lång. Materialet var inte min smak. Jag tyckte att det skavde lite och jag vet inte. Det bara kändes inte som mig den här toppen. Jag har denna toppen som är nästan i samma färg som min... stiga tröja här. Det är bomullsmaterial ännu en gång. Ett linne. Mer brun färg. Det är ju inne nu. Så denna har en hoodie över så kan jag använda den nu. Jag är väldigt taggad på att använda den. Jag beställde denna pumatröjan från ASOS. Jag tyckte det här, jag tycker det är jättesnyggt med så här ganska oversized cropped t-shirt med en logga på. Så när jag såg den så var det ett självklart ja för mig att klicka hem den. Och som jag redan visste skulle den ju passa. Det är ju liksom en t-shirt. Passar ju nästan alltid. Så den här var riktigt, riktigt snygg. Jag beställde även en till oversized cropped t-shirt från ASOS. Denna är mer lila blå skulle jag säga. Pastellblå kanske man kan säga mer. Väldigt oversized men... cropped, alltså jättefint. Alltså såna här tycker jag är så snygga. Jag beställde även två träningslinnen. Det ena är detta från New Balance. Här uppe, ovanför bröstet, vänster bröstet, så är det deras logga. Och sen på baksidan är det en pinne där, jag vet inte vad man kallar det för. Två stycken band som går in i ett. Luftigt, andningsbart material. Det andra träningslinnet som jag beställde har jag kvar. Jag valde att behålla det men jag glömde ta ut från garderoben. Så jag har det inte här. Men det är detta linnet från Nike. Jag tyckte det här var jättesnyggt med bandet som var svart. Men där det står Nike Pro så var det genomskinligt med snygg text. Tyckte det var jättesnyggt där bak med banden. Alltså jag tyckte verkligen det var jättesnygg. Jag älskar Nike. Så jag är väldigt, väldigt glad för det linnet. Det var också väldigt pösigt, luftigt, gott att andas i. Så man kan använda den hela året runt. Jag beställde denna bodyn från Mad Lady. Ja, färgen är lite så här, vad ska man säga, beige-rosa. Alltså jag tycker den här skulle vara väldigt, väldigt snygg. Festhopp alltså. Jag, först var det att det var en body. Jag är inte glad för bodys. Men sen när jag väl verkligen funderar på ska jag behålla den, ska jag inte göra det så liksom. Så gör det ju inte jättemycket att det är en body. Så jag valde att behålla den. Jag beställde detta gröna linnet med väldigt, väldigt små spaghettiband. Jag trodde att det skulle vara ett annat material. Med ett vanligt linnematerial. Det här är lite mer... jag kan inte tyga, men mer luftigt material skulle jag säga. Jag tyckte den var jättesnygg. Färgen var också jättefin.
Sen beställde jag även denna rosa linnet. Detta rosa linnet. Väldigt, väldigt somrigt. Väldigt, väldigt gulligt också. Det är blommor på banden som sen går in vid V-ringningen. Knappar. Ett luftigt material. Alltså först bara, väldigt, väldigt så här girly girl. Men jag gillar den här faktiskt. Alltså den är perfekt att ha en fin, varm sommardag. Sen beställde jag denna blusen. Pösiga armar, eller vad man kallar det för. Luftigt material. Inte genomskinligt, men lite, lite så här. Alltså det är luftigt. Jag tyckte den var väldigt fin. Jag beställde denna långärmade tröjan. Jag valde inte att behålla den då armarna var alldeles för långa och den var för stor vid axlarna tyckte jag. Nyckelbenet, det satt inte så bra på mig. Alltså jag vill verkligen ha en sån topp. Jag beställde även denna långärmade tröja. Den var även för stor för mig också. Inte riktigt för tyckte jag att armarna var alldeles för långa. Nu var det mest att det var för stort. På magen tyckte jag att det var liksom, alltså det ska ju vara pösigt, men jag tyckte det var alldeles för pösigt och att det inte såg ut som modellen. Och jag vet inte, jag gillade den men inte tillräckligt mycket för att behålla den. Jag beställde denna lila toppen från Chiquelle. Jag tyckte att det var en väldigt fin lila färg och jag gillade den för den var liksom väldigt somrig. Men tyvärr så var materialet väldigt vass för mig. Jag beställde även denna gröna toppen från Chiquelle. Även denna var det med materialet att det inte var någonting jag kände mig bekväm med. Det var för vasst vid armarna, det skavde och jag vet inte, den satt inte som jag ville. Alltså jag tyckte den var väldigt, väldigt söt. Jag beställde denna svarta toppen med sån knytning på magen. Alltså jag tycker såna toppar är så snygga. Alltså verkligen, och jag var så taggad på denna. Men sen när jag tog på den så var materialet även så här, nej, alltså det skaver lite, inte jättebekvämt. Alltså jag är väldigt känslig för material, jag måste ha ett visst material för jag ska tycka att det är bekvämt. Jag beställde även ett bälte. Så här ser bältet ut. Det här bältet är ingenting jag skulle ha beställt innan, men nu så vill jag verkligen göra det för att jag behöver fler bälten och jag tycker det är så svårt med bälten, för de flesta bälten är det ju att det är hål och sen så är det de hålen du kan använda. Sen är det för stort eller för litet så kan du inte använda det, så det här var liksom perfekt. Där kan du ha vilken storlek du vill. Jag beställde denna koftan som är rosa. Jag tyckte att den var väldigt söt, men materialet var även här lite hårt. Lite väl pösig. Jag tyckte den var lite väl stor. Alltså jag vet att de ska vara stora, men jag tyckte den var lite väl stor. Och inte heller så himla varm, så jag vet liksom inte riktigt när man skulle använda den. Men jag tyckte att den var söt. Söt annars. Jag beställde även 3 stycken halsband från Mad Lady. Det första är detta halsbandet med 2 stycken i ett. Jag tycker det är väldigt snyggt när man har flera halsband på sig. Men jag tycker det är att alla ska vara i 3 olika levels på halsarna. Alltså som är lite olika, hänger ner olika mycket. Jag valde att inte behålla detta för jag tyckte inte att det såg så himla bra ut, tyvärr. Sen beställde jag detta halsbandet som är mer som en kedja i guld. Jag tänkte att den skulle hänga väldigt lite ner. Alltså bara typ hit. Men den hängde alldeles för mycket ner. Och därför så valde jag att inte behålla den. För jag skulle vilja ha den mycket högre upp. Och jag hade den på innersta hålet. Så ja. Sen beställde jag denna chokern. Jag tänkte inte att det skulle vara riktigt en choker för att jag gillar inte riktigt när det är så här på halsen. Alltså det känns mer som typ 2015 jag. Alltså då hade jag på mig det. Nu är det verkligen inte jag. Men jag kunde få så att det inte satt på. Men sen så tyckte jag att stjärnan såg... I don't know. Stjärnan passade inte riktigt mig. Det sista jag beställde och som kommer komma med i denna videon är denna ringen. Och så hittade jag denna och jag tyckte den var jättefin. Så... den passar mig också, alltså jag kommer ihåg att när jag kollade på den så kollade jag inte ens storlekar. Jag visste inte ens att det fanns storlekar i den modellen.
Men så fick jag den i storlek 6 och det visade sig att det passade mig. Så jag är jätteglad för att jag tyckte den var väldigt, väldigt fin. Så jag är taggad på att använda den. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Även om att jag fick spela om den 3 gånger på grund av att ljudet strulade. Så hoppas jag även att du tyckte om den. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp så att jag vet att du tyckte om den. Och jag kan kanske göra en till haul när jag köper massa kläder nästa gång. Prenumerera och klicka på klockan så att du får mina videos i ditt prenumerera-flöde. Och det vill du absolut inte missa för att jag laddade upp ganska roliga videos ändå.